crazy like a fool. What about Daddy Cool? Två. Kör! Då är vi igång i dagens ponnylopp. Galopp från start för nummer 1, Linson. Till ledningen då 2, Filur av Björkebo. Som 3 sedan 3, Tsara. Där bakom 4, Ronaldo. Lucka till 5, Idefixen. Långt bak startande sedan även 6, Kolmans Polar Junior. In i första kurvan är det nummer 2, Filur av Björkebo, som i ryggen får nummer 1, Linson. Ansluter snart gör nummer 3, Tsara. Jagar snabbt bak från nummer 4, Ronaldo, och 5, Idefixen. Längst bak sedan 6, Kolmans Polar Junior. Nummer 2, Filur av Björkebo. Attack då från nummer 3, Tsara, med långt ut i spåren nummer 4, Ronaldo. Vi kommer upp för passeringen för 500 meter. Nummer 2, Filur av Björkebo, får då nummer 4, Ronaldo, på utsidan som går förbi. 500 meter öppnades på 2.16,5. Vi har då ledarskifte nummer 4, Ronaldo, som på utsidan får en hårt pressande 5, Idefixen. Som 3 följer nummer 3, Tsara. Sedan som 4, 2, Filur av Björkebo. Jagandes nummer 6, Kolmans Polar Junior, och avslutande nummer 1, Linson. Men där framme är det fortsatt Lisa Gilliam bakom nummer 4, Ronaldo, som på sin utsida har nummer 5, Idefixen. Galopp har vi då för nummer 3, Tsara. Nummer 4, Ronaldo, sida vid sida 5, Idefixen. Kommer upp för passeringen för 1000 meter. 1000 meter har travats efter 2.04,7. Dessa två har en stor lucka ner till övriga. Även nu som 3-6, Kolmans Polar Junior, som går bra. Nummer 4, Ronaldo, fortsatt invändigt. Utvändigt 5, Idefixen. Nummer 4, Ronaldo, 5, Idefixen. Thelma Eld och Lisa Gilliam. Båda två från Hagmyren. Fortsatt 4, Ronaldo, invändigt. 5, Idefixen på utsidan. Längre ner 6, Kolmans Polar Junior, som försöker. Lisa Gilliam och 4, Ronaldo, entrar upploppet först på utsidan, fortsatt 5, Idefixen. Det är dessa två, det kommer stå för litet grepp kanske för nummer 5, Idefixen. 4, Ronaldo, har inte gett sig dock på insidan. Nummer 5, Idefixen, tillsammans med Thelma Eld har halva längdens ledning. In mot mål, och först över mållinjen nummer 5, Idefixen, Thelma Eld. Lately I've been feeling strange deep down inside. Something kind of hard to explain, like butterflies. Suddenly I'm only longing for the hot stuff. Something inside me tells me this is real. Now I got the vibe, tell me that's the same way you feel for me. So baby, can you fix me? 'Cause my fever's only getting stronger. It's burning like a fire, baby.
friends say that I'm crazy, that I'm just wasting my time. But you turn me on. Grattis! Tack! Var det väntat att du skulle vinna så här? Ja, 2-3 trodde jag, men jag trodde inte på seger. Varför inte då? Det var ganska hårt. Ja, det var hårt, men du avgjorde ju faktiskt ganska säkert. Ja. Hade du det här på känn med formmässigt? Ja, det hade jag. Vad gör du till vardags? Ja, tränar hästar. Fler? Ja, 5 stycken. Ponysar? Ja. Ingen stor än? Nej, inte än. När blir det då? Om några år. Okej. Grattis till det här i alla fall. Tack så mycket. I feel happy. Dancing to the music. I feel happy. Singing to the music. Come on and feel the beat. Come on and move your feet. Surrender to the rhythm. Just let your body move and dance into the groove. Come on and take me higher. I feel happy. Dancing to the music. I feel happy. Singing to the music. I feel happy. Ja, mina damer och herrar, vi gratulerar nummer 5 i The Fixen och Thelma Eld till segern här i dagens poddlopp. Och en segerdefinering ska vi naturligtvis få. Walking like a man, I hit like a hammer, she's a genius, come, never was a critter. Kissing like a raindrop, she's got the work. Back, cause everyone's got a number when she's spinning me around. Her kiss me as a collar, loving is a wild dog. She's got the look. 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 What in the world can make a brighter girl a temperate blue? When anything I ever do, I do for you. And I go la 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 la. She's got the look. Naked to the table as a lover's disguise. Banging on the head drum, shake like a mad bull. She's got the look. Swing to the band, moving like a hammer. She's a miracle, a man who loving is the ocean. Kissing is the wet sand. She's got the look. She's got the look. She's got the look. She's got the look. Like a hammer, she's a juvenile scam. Never was a quitter, just like a raindrop. She's got the look. Heaven will be bound, cause heaven's got a number. She's making me around, kissing as a cobra. Her loving is a wild dog, she's got the look. She goes. Look.